Magnus Göransson heter jag, äger MG Maskiner AB och kör en julgrävare, Liber, utrustad med Allquick. Idag är vi på ett bygge utanför Helsingborg, närmare bestämt i Laröd, där vi gräver, jag gör grunder för 6 stycken radhuslängor med tillhörande garage, parkering och utemiljöer. Det kan bli rätt många skiften på en dag. Och då är det ju smidigt att bara trycka på knappen. Det är skopor i olika storlekar, avjämningsbalkar, hydraulhammare, sopskopa, markvibrator, timmergrip. Ja, det är smidigheten att koppla och mångsidigheten. Man blir betydligt effektivare. Från att du börjar släppa loss en skopa till du har kopplat en nöje så det är bara 4-5 sekunder. Risken är ju att man missar att koppla redskapen korrekt så att man tappar dem. Men den minimeras rejält med Allquick-system som varnar när inte skopan sitter som den ska. Att ha Allquick både upp och nere på rototilten gör ju att jag kan sätta av rototilten när jag inte behöver den och framförallt när jag behöver extra styrka i maskinen. Minska slitaget på rototilten, då är det stor fördel att kunna sätta av den enkelt med en knapptryckning. Alltså kvaliteten är hög, det märker man. Det är ett smidigt system att använda. Det är rejäla grejer. Och framförallt så inget system är felfritt, men än så länge så har ju supporten varit väldigt bra. Jag räknar med att kunna finansiera det på det viset att jag använder min extrautrustning som jag kan ta betalt för i större utsträckning nu när det är enklare att koppla det. Ja, jag har varit med utan Allquick. Då fick man gå ur hytten och koppla slangarna helt enkelt. Det blev mer motion, men det blev mindre effektivt.